Ja, god dag. Mitt namn är Edith Olsson. Ja, far min heter egentligen Bever och var fasanjägare. Men det står inte på prästbetyg inte. För saken var den att mor min, hon var tokig fasanjägare. Och Olsson, han var inte hemma. Men fasanjägaren, han var hemma han. Både i det ena och det andra. Min styrfar, det vill säga Olsson, han var drevkarl han. Så han kom aldrig hem han. Han var bara ute och drev han. Nu är jag hembiträd eller piga som det hette förr i världen. Nu har man ju fått människovärde och eget rum och kallas för fröken. Man har kommit så upp socialt, säger de. Så nu för tiden kommer frun ut i köket och ser bara småförarg ut. Med det menas att man är medlem av familjen. Jag har fått ledigt ikväll, ja. Herren och frun är matförgiftade och ligger på Sabbatsberg. Det var den där jävelsoppen som frun plockade i somras och trodde att det var en Karl Johan. Men jag såg nog vad det var, ja. Jag ringde efter doktorn så fort jag hade burit in karotten. För det förstår ju var och en att med en jävelsopp måste det gå till Helsinki. Förresten får de äta vad de vill för mig, för jag tar hem min mat från operakällaren. Vi bor nämligen alldeles bredvid rannsakningshäktet på Kungsholmen, så budet tar samma väg. Jag har precis samma mat som bankdirektörerna. Ja, det är en liten rolig familj, jag säger det. Herren är direktör och frun, hon är inte att lita på hon heller. Jag hade hört att det var så ont om hembiträden i Stockholm, så jag reste upp för att söka plats. Hur länge har Edith varit jungfru, var det första frun fråga. Nej, hörni lilla frun, sa jag, nu ska vi inte gå in på personligheter inte. Har jag gett mig in på svenska historien och frågat hur länge sedan det frun var jungfru? Det vet väl bara Grimberg. Då bad hon om ursäkt och så gick vi över till pretensionerna. För sådana ska man ju ha nu för tiden. Ja, jag ska ha Robert boende hos mig, sa jag. Har fröken en kar, sa hon. Nej, men jag har haft, sa jag, och det är därför jag har Robert nu. Han är 12 år och har gått igenom både hall och skrubba. Så det är en liten rar pojke och han ska bo hos mig. Det är inget vidare med det, sa jag. Ja, sa frun och drog på att fröken Edith får väl det då, men inte något mera då inte. Ja, sen var det bara Andersson, sa jag. Ja, så det är fadern det, sa hon. Nej, tänk att det är det inte, sa jag. För fadern, han hade bil så han försvann. Så den såg jag bara baklyktan på. Det var nätt och jämnt att jag hann uppfatta numret. Nej, Andersson, det är min fästman. Men det är en sån där som går till och ifrån, så den behöver härskapet bara ha i maten. Det vill säga de dagarna det inte är svamp. Ja, sa hon, fröken Edith får väl det, men inte något mera då inte. Nej, sen är det bara min bror, sa jag. Han är på positionsartilleriet om dagarna, men jag vill gärna ha honom hos mig om nätterna, för det är så dåliga sängar på artilleriet, så han kan ju ligga in hos henne, sa jag. För har man bott på positionsartilleriet tillsammans med 2500 andra karlar, så är man inte så noga. Ja, sa frun, fröken Edith får väl det då, men inte något mera då inte. Ja, och så flyttade jag dit då. Första dagen låg jag till säng och läste Stora famnen, för jag kände mig så ensam. Igår natt så knackade på min dörr precis klockan 12:30. Jag trodde förstås att det var Andersson, för han har ju nyckeln till tamburen, så han kommer och går när han vill. Så jag ropade, stig in och satt mig upp i sängen i bara sidensärken. Men inte var det Andersson inte. Nej, det var direktören själv, i bara pajamassen. Men vad i all fridens dag vill direktören jungt, så kan man säga. Gå genast och lägg sig i matrån eller sopnedkast eller vad som helst. Ja, det blir någon ändring. Förlåt mig snälla fröken Edith, sa han, men jag kan inte sova hos mig, för fröken Ediths bror snarkar så förbaskat. Och nu så tänkte jag att om jag kunde få ligga här hos Edith istället, sa han. Ja, sa jag, han får väl det, men inte något mera då.